slänga. Nej, men jag håller i för att jag är rädd för mig. Och lite för dig också. Jag kommer ju skaka sig. Nej, den var för tung. För tung? Den här, den där. Den lilla. Ja. Nej, jag kastar för dåligt. Sa ju det. Bara för någon filmar. Nej då. Det är ingen bra. Skit en annan. Ska jag kolla här? Ja, jag står här borta så länge. Min safe zone. Borta från alla spindlar och kryp. Ja, men det var full med alger. Den gled du händerna på mig. Ja, men du gjorde en tre innan. Ja, jag vet. Jag tror jag ser den. Om du håller i mobil. Nej då, jag tappar den inte. Kan jag filma dig lite gärna? Ja, precis. Din bak. Så, nu har jag filmat din bak som du ville. Du bad om det. Tappar du den? Nej, jag fick bara snöskyddet. Jaha. Jag har lite alger i... Ja. Den där vägen nog lite för mycket, men... Okej. Kan jag testa med den här? Gör sådär, vi lägger den åt sidan. Kan du lägga den på stenen annars? Nej, den väger för mycket plus att den är... Hal. Precis, hal. Här bor du lite. Den här kanske funkar. Testa med den här. Good luck. Nej. Jag håller i dig. Nej, okej. Okay. Nej, okej. Okay. Det går inte bra för mig nu.